Hejsan och välkomna. Idag är det dags för del 2 i serien Kortmakeri med reprints, fina papper, You are a star. Papper som jag tycker är lite sådär retrostil. Det var ju ett sånt här ark. 12x12 som jag använder mig av som att göra mina kort. Jag kan sätta en länk till den första videon där jag gjorde detta kortet. Idag tänkte jag faktiskt använda mig av inte det här fyrkantiga som jag gjorde på den, utan jag tänkte göra ett kort i A6-storlek och då använda någon av de här taggarna. Så, då börjar jag väl. Jag har börjat med att skära till en bit kardstock i en mellanblå ton. Och jag ska ha till den så att den är lite mindre än min kortbas. Jag tycker om när det syns så. Liten bit kant. Och sen använder jag då tejp på min första lager. Så ska vi sätta den ungefär mitt på. Så. Till mitt första lager mönsterpapper valde jag detta pappret. Och jag skar till den så jag fick de här bitarna. Och den ska jag använda. Och den är lite mindre än den blå pappret. Eller blå kardstocket. Så. Jag sätter inte på det än för jag kanske får någon idé under tiden. Sen tänkte jag att jag skulle ha den som en focal point. Och som, eftersom det är en tagg så tänkte jag att jag sätter en oljett här uppe. Silverfärgad och så vänder jag på min crocodile. Och så trycker vi till. Så, och så vill jag ha ett snör i min tag där. Ser jag någonting? Jag kan sätta den lite sådär snett. Men så tänkte jag att det kunde vara snyggt med någon bit som man kan stoppa in bakom. Så då valde jag detta pappret. Den sparar jag till något annat. Denna remsan här tar jag nog den som är mindre. Så sätter vi den där. Eller vi ska ta den som är större. Vi får se. Vi testar. Så blir det snyggt. Sen har vi den här pappret. Jag gjorde likadant där att jag ska ha bort en stor bit som jag sparat till något annat. Och sen har jag en remsa. Så jag tänkte jag kunde klippa någonstans. Så. Sen är det ju den. Ska vi klippa av den där? Sen har jag mitt grattis. Och den tänkte jag skulle sätta här nere. Jag tror jag vill ha lite mer där. Den tänkte jag. Det kunde
var bra där. Och det är denna som jag klippte ut. Och sen klippte jag här. Och den där kan man ju sätta här någonstans. Och där. Så. Nu speedar jag upp hastigheten så får ni lyssna på lite musik medan jag limmar ner sakerna.
klart. Och jag kom på en sak att jag glömde ju. Säga den här Rockstamps. Grattis Dyson. Tycker den passar så bra in i stilen på såna här lite tuffare papper. Och sen lekte jag lite med pappersremsor. Jag klippte ut här. En stjärna där, lite snöre. Och sen sytråd. Det är också lite trevligt att ha bakom. Så står det dagens kort. Och detta här var det kortet som jag gjorde i förra videon. Och jag sätter någon länk uppe i hörnan och under i den här beskrivningsboxen under videon. Tack ska ni ha för att ni tittade. Välkomna tillbaka. Hej då!